man ju där på banken. Ja. Och sen är det ju bra. Det är ju berg på båda. Det är det gamla tåget. Det kom så här, så ville Anton och Lule vill leta på badet. Ja, alltså, när jag var liten, då var väl det 4-5. Men alltså, grejen är att det här kommer bara på lika lång tid som det andra tåget. Så var det samma sak. Jag lärde det. Ja, det hade jag också. Ja, visst.